strax ska en trollkarl som heter Mr. Goran. Han ska göra en liten show för er. Så jag hoppas att ni har haft en trevlig stund. Ja, men då så, då drar vi igång med från Rigsjön. Mår ni bra? Ja! Och ni andra då? Ni mår också bra, men härligt. För ibland kan man ju undra om det är fest eller om det är party. Men jag tror faktiskt att det är party idag. Alla som är här nu, räck upp en hand. Och alla som vill ha kul här en stund, räck upp en hand. Och alla som ni ser trolleri, räck upp en hand. Och alla som ni ska börja, räck upp en fot. För här kommer det hända en del roliga saker och det är fantastiskt bara det. Jo, jag var faktiskt här i Linköping och då läste jag en tidning, typ den här tidningen. Och då så, när jag liksom satt och bläddrade den här tidningen så var det någon som kom fram till mig lite så här småhotade. Och så undrade jag liksom, vad läser du om? Jo, jag läser om Linköping och Berga, det ska vara fest här på fredag. Va? Sa han. Och så tog han min tidning och vet vad han gjorde? Han gjorde så här. Vadå fest? Linköping? Nej, det här är inte så bra. Och så gjorde han så här, men sluta nu, sa jag. Så det får du inte göra. Ja, men sa du fest, sa han. Men nu får du väl ge dig. Nej, sa han. Vadå, man ska inte ha roligt och man ska inte ha trevligt. Jo, sa jag. Du, jag vill ha tillbaka min tidning, sa jag. Okej, sa han. Du kan få en del. Nej, sa jag. Jag vill ha lite mer. Då såg han väldigt lyrisk och glad ut och sa, du kan få en del till. Nej, sa jag, jag vill nog ha hela tidningen. Vill du, sa han. Ja, alltså ber jag en ursäkt. Och så gjorde han faktiskt så här. Och så kunde jag liksom fortsätta att läsa tidningen. Jag tyckte han var ganska snäll ändå, eller hur? Tack snälla. Tackar, tackar! Jo! Gillar ni paket? Ja! Hör ni bestämmer? Vet ni varför jag har rött snöre? Ja! För det är rött paket! Nu ska vi öppna här. Vänta, det står något här. Till Mr. Goran, det är till mig. Du får inte öppna paketet innan showen är slut. Om du går ut förmodligen vill öppna innan slut, be alla om en varningssignal. Du får absolut inte öppna innan slut. Får du öppna paketet nu? Nej, jag ställer paketet här. Och den varningssignalen vi har idag, den är aja, baja. Ska vi känna på den? Aja, baja. Ska vi se om det fungerar? Jag är så nyfiken på paket, så vill du öppna den nu? Aja, baja, baja. Ja, ni har ju verkligen förstått hur det fungerar. Det är perfekt. På min hit så köpte jag en jättevacker tavla. Visst är det fin? Ja. Och så har jag bara sett i dunkeln. Jag tyckte, ja, en tia sådär, den var väl kanske lite billigt, men jag gillade inte den svarta ramen. Så jag gick och köpte mig en julram som kostar 5 kronor, 50 kronor. Tycker ni att det var fint? Ja! Vi ska se om den passar i ögonen. Så där, jag vill titta här, den passar. Har ni sett vilken vacker tavla? Ah, nu förstår jag varför tavlan var så billig, kan ni se det också? Det är ingen färg. Är ni duktiga på färger här idag? Ja! Okej, vad bra. Då vill jag att ni tänker på en färg var mot min halsduk, så då räknar jag i 3. 1, 2, 3. Då har vi vilka färger du tänkt på. Röd. Och röd, du tänkt på grön kanske. Och grön uppe. Och lila. Och blå. Och grön. Och vuxenfärger upp en hand. Perfekt. Har ni tänkt färg? Alla har tänkt på en färg var. Strålande. Och vilken färg tänkte ni på? Ni kan säga det lite högt. Blå. Okej, och grön. Och grön och lila också. Perfekt. Oj, oj, oj. Men vänta. Just det. Nu får vi ta och knugga lite grann med den här stycken, så kommer tavlan bli färgad. Ja. Mina damer och herrar, varsågod! Glugg. Nej! Mina damer och herrar, nu! Nej! Mina damer och herrar, nu! Nej! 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 Jag trodde ni skulle vara väldigt duktiga på färger. Ni var inte alls så duktiga som jag trodde ni skulle vara. Oj, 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 har ni sett så mycket fina färger? Och senast under det här, då fick jag en jättestor applåd. Tack så mycket.
kanonpaketet. Aja, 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 det var väldigt nära, men inte tillräckligt nära. Jo, jag tänkte så här. Jag gillar rep. Om man nu tar och gör en liten knut på det här repet, så får man en styck knut. Det är inte så svårt med det. Och då kan man alltså få den här knuten att dras lite längre ner så här. Vi ska se. Det kan gå lite snabbare dessutom. Ja, väldigt fort. Ska vi se om vi kan dra knuten? Ah, nu fastnar den lite grann. Vi ska blåsa. Oj, vänta. Vi måste nog ha en ring här också. Så jag tar den här ringen på repet. Och nu gäller det med att man då ska ta ringen på repet. Och så gnuggar man den lite grann så här. Ska vi se om det lyckas? Oj, vänta, vänta, vänta. Oh, tack, tack, tack. Vi tar och trycker ner den här ringen så här. Så man får en liten hiss på den här. Och när man då har en liten hiss så här, då kan den här ringen åka upp och ner. Och när det sker, då knuggar man lite grann så här. Ska du se om det lyckas? Ah! Oj, oh. Och det sker med en ring och det sker med ett styck rep. Om man nu får den här ringen och kan hitta den och kasta den, då studsar den i backen. Men det kan lyckas kanske sådär. Oj. Om man nu tar och drar ut repet ur ringen. Och så fixar vi ringen. Repet får ringen så här. Så sitter den fast nu. Den här var så bra så den tar vi i slow motion. Det betyder att man tar det på väldigt sakta på utrikiska. Vi drar ut. Oj, tacka, tacka. Om man nu tar och sätter dit den här ringen på repet, så ser ni att den sitter emot. Ingen däremot. Alla ser att den hänger samman. Perfekt. Jag skulle bara kolla. Va? Oj, det var konstigt. Jo, jag har gjort det. Ja, tack, tack. Jag tänkte så här att vi tar och gör en knut på det här repet. Sådär. Och nu, när man tar en knut på repet, så ska vi försöka få ringen genom knuten. Bara det känns ju lite lurigt. Vi kollar. Sådär. Nu ska man få det svåra. Att man ska få då ringen att gå igenom knuten en gång till. Tacka, tacka. Och det är alltså med ett styck ring och en styck ring. Och många menar ju att du måste ha två i ringen. Och det är den här. Jag var med här med på ring. Tack så mycket. Nu, paket. Jag tänkte se om ni skulle vilja veta vad som kan visa på natten om det är molnfritt ute. Det är nämligen gubben i... Inte gubben i natten, men gubben i månen. Där har vi gubben i månen. Och gubben i månen kan vandra från det ena molnet till det andra. Ibland sluter sig månen. Eller att gubben kan vandra härifrån, exempelvis dit. Och sen sluter sig molnen. Och då är det inte så lätt att veta vad gubben tar vägen. Ta något jättende fingret där och visa sin vackra skål. Ska vi kolla om gubben är kvar här. Gubben är borta. Är någon som vet vad gubben kan vara? Ska jag höra? I den andra. Vi kollar den andra. Nej, tyvärr var det inte någon gubben. I den andra. Okej. Okay. Då får vi ta och stänga där. Vi tar och släpper in fingret. Men visa den andra skål. Vi kollar här i den andra. Nej, tyvärr var inte alls någon. I den andra, jajamän, det är så smarta här. Det är så där som gubben. Ni menar här? Alltså, det är så smarta här. Ska vi kolla? Det är alls med gubben i månen. Har ni sett? Vadå? I den andra, det är
Det ska bli bra. Nej, det var inte alls något uppe i morgon här. Ni menar här? Okej, då får vi sluta där och säga att vi ringer till den här kassan. Och får lära mig när du var inte något uppe i morgon. Ska öppna här också? Ja, då måste jag tyvärr stänga här först. Självklart så har vi ju gubben här. Och vi äntligen presentera gubben i bollen. Varsågoda. Nej, gubben har befunnit för att det är mycket trevligare att komma. Lita på att vi ska hämta bättre än att lita. Han ska tydligen vara här. Okej, vi kollar. Vi har några här. Varsågoda. Nej, men det finns ingenting bakom här. Så det gubben är alltså borta. Det är en helst. Ja, men här är han, varför säger ni ingenting? Jag visste det. Men jag tycker vi ger gubben en jättestor applåd. Gubben i morgon! Tackar, tackar! Och nu tänker jag till att det finns någon som känner sig ganska stark och vill komma fram här. Och under tiden ni tänker så säger jag paketen. Och det ska vara. Det var ganska många som är ganska ivriga. Ja, det här kan ju bli riktigt, riktigt spännande. Vi har en herre här, tror jag. Vill du komma och hjälpa mig? Ja, härligt. Kom, vi står på! Hej, vad heter du? Marwan. Ett stort applåd! Har du fått den för? Det vore nästan för många applåder. Du kan tänka hjälpa mig att slå fram leksaker. Ja, vad bra. Har du hållit din trollstav förut någon gång, Marianne? Har du hållit din trollstav förut någon gång? Ja, det har jag. Ja, men då, för säkert skull så tror jag faktiskt med min sämsta trollstav. Vi ska se. Den har vi. Du kan ställa den där. Varsågod. Det här är min sämsta trollstav. Och Marianne, du ska få den. Och ni ska komma ihåg min trolleriformel. Det är alltså gong, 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 Mr. Program. Sen ska du knacka där. Utan att förstöra trollstaven. Ja, precis. Ja, jag vet det, min sämsta trollstav. Nu kör vi! Go, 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 Mr. Gora! Och så vi tar fram mängder av leksaker, Mr. Marwan Duktig! Va? Alltså, du Marwan, vänta, jag måste bara kolla lite grann. Oops! Du, jag trodde den skulle funka lite bättre, men det är inte ditt fel. Det är fullständigt mitt fel. Det är nämligen jag som är ute och... Du ska få en bättre trollstav av mig. Och det är min äkta, mest värdefulla trolleristav av mig. Äkta silverända. Så vad man gör, förstör den inte. Du får hålla den i handen. Ni kommer ihåg med trolleriformen. Den är alltså god, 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 mycket goda. Sen ska du knacka där. Utan att förstöra den. Det är viktigt. Så du bara tar den i den handen. Svinga här över och säg. Man, nej men, man, vänta. Det gör ingenting, det gör ingenting. Vi får skriva ihop den lite grann. Sådär, håll dig försiktigt nu, svinga här över och säg gong, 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 gong. Nej, vänta, oj, oj, vi får skruva lite hårdare. Sådär, så håll dig försiktigt, svinga här över och säg gong. Nej, Marwan, du får förstöra trollstaven såhär. Du får skruva lite mer i hela kroppen såhär. Så, sådär, håll dig försiktigt, svinga här över och säg. Va? Marwan, har du förstört min bästa trollstav? Nej, äkta, skyller du på mig nu? Alltså det här är inte bra alltså. Du, vi gör absolut ingenting. Men jag måste nog få känna lite grann. Aha! Nu förstår jag varför jag gick sönder. Du är så stark. Du måste ha en bok du vill där. Inte att dra på att du gick sönder min bästa trollstav. Men det gör ingenting. Och jag har som tur var en lite större trollstav. Så var det va? Jättestora applåd. Perfekt! Och så vänder du om till publiken och så svingar du på hela kroppen och tillsammans säger vi go, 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 Mr. Gora. Perfekt! Helt otroligt! Marwan har nu tagit fram en gång och inte nog med det, en gång till.
Skitbollen är mjöl. En boll till. Mjöl. Nej, vänta, vänta. En boll till. Och en boll till. Och en boll till. Nej. Och en boll till. Och en boll till. Det är Sverige. Wow. Och nu vill jag vara med. Jag är väldigt mycket värd att det är värd. Jag måste vara med. Kan det finnas sådana, tror ni? Och då kanske tror jag är bäst på bryt. Kan det finnas sådana också? Ja. Och någon som skriver, alla klarar inte oss så mycket. Ser ni vad det är? Ja. En snurrande tallrik. Och jag har övat väldigt länge. Så mina damer här. Får jag nu be om tystnad så ska jag försöka snurra den här snurrande tallriken. Mina damer här. Jag har övat länge. Ska vi se? Nej! Oh, vi har något till. Nej! Nej! Ja, vi tar det sista gång. Nej! Ja, vi tar det något till. Nej! Nej! Heja! Heja! Åh! Hej! Heja! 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 Vänta, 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 vänta! En dag till! Jag hörde att någon skrattade åt mig vid något tillfälle. Var det någon som gjorde? Nej. Ah, då hörde jag rätt. Har du känt någon gång när du ska göra någonting som du inte är så duktig på? Och då någon börjar skratta och säger, du kan inte, vad dålig du är. Ja. Har man känt det någon? Ja. Hur känns det här inne i hjärtat då? Ganska jobbigt, va? Ja, det är inte så kul när det känns så, inte sant? Och därför tänkte jag att precis som ni gjorde, ni applåderar, heja, heja! Istället för att säga, du kan inte, då kan man säga, vad bra, försök en gång till, snart kan du. För jag har övat jättelänge innan jag fattar vad jag skulle göra. Så nu ska jag göra ett sista försök. Tackar, tackar! Snurra en tallrik! Och paketet! Jag har ju ingen chans mot det. Och jag får tänka att du visar, men nej, inte riktigt. För det verkar inte riktigt bli så bra. Hur kom ni ihåg hur de här leker då? Var det rättvist det här? Nej, någon som tror sig veta vad bäst på pris allting borde veta att då har man ju lite sämre på andra saker. Eller om man känner att också har inte så mycket, då har man ju bäst på att vara sig själv. Hur många reständer har vi? Vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Just det. Tycker ni det ser bra ut? Det ser bra ut. Nej, vänta, jag har en bra idé. Vi tar den där som det är. Ah, nu ser de ut att vara lika långa, eller hur? Det är så viktigt att vi får känna att vi är lika mycket värda. Vi ska alla ska ha respekt för varandra, men också respekt mot oss själva. För när vi är lika, då är det så mycket bättre. Och alla får vara lika mycket värda. Va? Är det fel? Det var också så det. Nu ser det mycket bättre ut. För alla är lika mycket värda. Och det är det. Va? Nej, vad dumt det här var. Det är mycket bättre nu. För nu ser det ut faktiskt att det ser likadant ut. Så det är mycket. Va? Nej, det här går väldigt kort. Nu är det mycket bättre. Nu är vi alla lika mycket. Va? Nej, det här är helt galet. Jag tänkte att jag blåser så här. Är inte det här bättre? Ska vi räkna hur många lek vi har? En, två, tre! Lek som är lika långa och därför är alla lika mycket värda. Alla är lika mycket värda. Ska vi säga det samma? Alla är lika mycket värda. Och nu, paketet! Alltså, det var ingen chans då. Vänta, ska jag se. Och vad kan det bo här i den vita kaninen i turen då, tror ni?
en vit kanin. De här kaninerna, de är väldigt luriga och de vill väldigt gärna lära känna varandra. Så vi tar hjälp av den här och så säger vi trollkorven: go, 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 Mr. Bora. Får du kolla? Ja, men titta, den vita kaninen har kommit till den svarta buren. Och den svarta kaninen har kommit till den vita buren. Nu kommer något som är väldigt svårt, nu ska vi ta plats igen. Så vi får ta in från magen och säga: go, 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 Mr. Bora. Får du kolla? Ja, men titta, den svarta kaninen har kommit tillbaka till den svarta buren. Och den vita kaninen har kommit tillbaka till den vita buren! Det var tveksamma frågor, ja. Var det inte bra? Nej! Var det inte bra? Det var inte bra. Tycker ni jag fuskar? Ja! Men det är mitt jobb! Ja. Men jag kan visa er, på baksidan av den svarta buren så är den svart. Och på baksidan av den vita buren så är den vit. Och nu tar vi från magen och så säger vi tillsammans: go, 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 Mr. Bora. Ska vi kolla oss med? Jajamän, den vita kaninen har kommit till den svarta buren. Och den svarta kaninen har kommit till den vita buren. Och nu kommer något som är svårt och det ska vi ta plats igen. För det är väl ingen som vill sitta hos oss här? Jo. Ja. Vill ni titta nu? Ja. Innan man byter plats? Ja. Okej, hur många vill se upp i hand? Och ni som inte räcker upp handen, ni får ju blunda då. För den svarta buren har då den vita kaninen kommit. Och i den vita buren har då den svarta kaninen kommit. Visst är det bra? Och det här är så otroligt intressant. Nu kommer det svåra. För att på baksidan svarta buren så är den svart. Och på baksidan vita buren så är den vit. Och nu tar vi från tårna och så säger vi: go, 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 Mr. Bora. Vad kan vi ha för någon kanin här i den svarta buren? Ska vi kolla? Vi kollar. Ja, men titta, det var ju alldeles rätt. Och vad kan vi ha för någon kanin här i den vita buren? Är ni säkra? Nej, helt säkra? Ja, och vi kollar då. Ja, men titta, det var ju alldeles rätt. Har ni lyckats med mina kaniner? Vad ska jag göra? Ja. Jag vill bara säga, när du blandade dem så hade du målat svart bakom. Men vad ska jag göra med kaninerna nu tycker ni? Ska jag vända på dem? Ja. Det är lite dumt för då står de på öronen och så ramlar de. Ska jag vända dem ett helt varv? Ja. Okej, vi vänder den ett helt varv sådär och den gör ett helt varv sådär. Nähä, hur då? På baksidan? Jag brukar inte visa baksidan, men bara för er, håll till godo. Var det inte bra? Nej. Och ska vi vända baksidan till? Så ni menar, ska vända kaninen i baksidan till? Ja. Ah, okej, okay, förlåt. Jag har faktiskt övat vända kaninen i baksidan till. Vi gör ett försök. Nej. Ja! Tänk, jag har vänt kaninen i baksidan till. Var det inte bra? Nej. Vadå? Hur menar ni då? Ni menar, jag ska vrida sådär? Men hela vänner, varför sa ni inte det från början? Ni menar helt enkelt sådär. Oj, oj, oj. En stor applåd till kaninerna. Wow. Och nu har de här paketet. Och vet ni att när man har det så roligt, det är också då en sjung. Så jag kommer göra nu, det är så här. Tack så mycket. Tack, tack. Och så roligt att få vara här med er. Tack så mycket. Vem ska tappa svaren? Oj, titta. Det är ett mindre grönt paket. Grönt paket, skrockna. Nej. Nej. Okej. Nej. Oj. Ett papper och en sax. Och nu har min mamma sagt att innan du visar det här pappret och klipper det här pappret så måste du faktiskt plocka ordning här. Hur var det nu? Rött snöre? Ja? Rött snöre?
När du läste boxen, då jag såg din papper på, och när du skulle... Ja, men nu tar vi upp större paket och du